Jag vill ändå visa lite siffror också gällande hur ser det ut med andelen äldre. Om man kollar på vad SCBs prognoser säger för vår befolkning, så pratar man om att år 2060 så kommer vi i riket vara 25% som är 65 år eller äldre. Hänger du med på det? Det är riksstatistiken. Kolla här nu vilka variationer som vi har i kommunerna i vårat län. Där vi har 17,9% 65 år eller äldre, upp till Ljusnarsberg 29,7% som är 65 år eller äldre. Hur var det att få prata på den här dagen idag? Det har varit jättekul att få prata på den här dagen. En jättespännande grupp åhörare och många, många andra bra exempel som är här och pratar och föreläser om jätteviktiga frågor. Så att det känns, jag är ärad som får med att prata här idag. Och du hade två olika ämnen du fick ta upp. Precis. Först pratade jag lite generellt om äldres hälsa och fysisk aktivitet. Och sen därefter fick jag prata om gåfotbollen, där jag hade med exempel från Nora kommun där man faktiskt har kommit igång med gåfotboll. Så det var två stycken från laget som representerade, men jag var med och höll lite i den tråden. Så. Vad är gåfotboll? Gåfotboll är egentligen som vanlig fotboll, men där man gör vissa regeljusteringar för att det bättre ska passa för äldre. Där då den uppenbara skillnaden är att man inte får springa, därav namnet gåfotboll. Men det finns vissa andra justeringar också. Till exempel så inga bollar högre än midjehöjd, en sån ny rekommendation som har kommit in. Och också att man inte sätter sulan på bollen, utan att man bara passar den. För just man har sett att just suldragningar som förekommer i fotboll har orsakat fall i vissa gånger. Så att det har man tagit bort nu också. Var det din idé att starta upp det här med gåfotboll? Nej, tyvärr kan jag inte ta åt mig äran helt och hållet för det. Jag har nog kanske varit en katalysator i regionen och visat upp exempel från England där man har spelat det. Men initiativet kom ursprungligen från Nora kommun i det här fallet, där man ville ha med det under sin seniorvecka. Och sen så var det via deras kanaler de har lyckats rekrytera äldre, och sen så har jag varit med då och uppmuntrat och stöttat dem. Så jag har haft en del i det såklart, men initiativet kom ursprungligen från Nora kommun som fångade upp det. Och det verkar som det kommer sprida sig vidare i länet? Ja, jag ska faktiskt träffa övriga tre kommuner i norra länsdelen med Lindesberg, Hällefors och Ljusnarsberg här framöver för att då diskutera möjligheten att få igång ett gåfotbollslag för att på sikt också kunna ha en turnering under seniormässan vecka 40 här 2019. Så då kommer du ha fullt upp med gåfotboll? Ja, det hoppas jag. Det hoppas jag. Jag har ju förberett lite frågor då som sagt, och jag vet inte om ni hörde det, men precis i början på filmen så är det någon som säger: det är svårare att gå än man kan tro. Och då med syfte på att man vill springa. Kan inte ni berätta om den känslan? Oh, det kan vi väl göra. Det ser ju inte ut så här på filmen som vi springer så mycket, men det är faktiskt jättesvårt att föra fram en boll med fötterna utan att springa. Och så blir man ju ivrig när man ska göra mål. Man lär ju spela mot varandra. Bra. Vad var det första ni tänkte när ni fick höra om gåfotboll? Det var ju det som man hade hört talas som. Så det var ju helt nytt för mig. Men det är väldigt intressant och roligt. Men man trodde ju inte att det var så svårt att gå som man när man stod. En helt annan sak. Man visste ju just när man gick bara. Springa, springa, springa. Så det är ju förbjudet alltså. Då blir man utkastad. Ja, nej, så men det är bra. Jag ser himla roligt. Allt är kul. Vi träffas. De är damen och vi har jätteskoj. Ni fick komma hit för att prata gåfotboll. Hur tyckte ni att publiken reagerade? Jag tyckte de var jättetrevliga. Ja, vi har fått väldigt mycket beröm har vi fått. Ja, och de har velat börja, flera stycken har velat försöka få till ett lag. Så det kommer ju att sprida sig där. Det är ju bland de första. Men. Hur lång tid tog det innan ni hade ett lag? Ja, alltså jag fick ju frågan då inför seniormässan förra året. Och kan det ha tagit en månad kanske innan vi fick ihop något med ett lag. Och då visste ju inte vi att vi skulle fortsätta, utan det var ju mer en skojig grej på seniormässan. Och så att vi fick spela mot tjänstemän och politiker i Nora.
Så det var en kul grej, men sen blev vi så bitna när vi var där. Alltså, så att vi, nej men det här kan vi inte sluta med. Nej, precis. Så det var väl det som gjorde att vi fortsatte. Ungefär samma gäng och så blev det några fler som kom till och nu har vi ökat så. Mm. Vad är det som är så roligt? Ja, vi träffas ju det här att vi får vara tillsammans. Vi blir ett gäng. Så där, vi är väl en 12 personer, 14 till och med. Vi hoppas bli fler. Ja. Det är, alltså, det kanske inte går att beskriva, men vi har väldigt roligt. Vi skrattar åt varandra och med varandra. Det kan, ja, det är ingen av oss liksom kan ju spela boll egentligen. Nej, den är liksom bara en grej som vi har där. Och sen försöker vi hålla oss till reglerna och det är inte alltid vi har samma, vad ska jag säga, uppfattning om reglerna. Kan det bli diskussioner om reglerna? Ja, man får till exempel inte skjuta en boll över midjan har vi sagt. Det händer ju. Mm. Det sker. Och så får man inte springa. Och det som sagt var, det är bland det svåraste i det. Det tänkte jag, det var väl enkelt att gå med en boll, men man blir ju så tänd på att spela när man är på plan. Så har man en boll vill man springa. Ja, då vill man spela. Och springa. Mm. Sen är det att hitta den bollen ibland. Den kan kicka iväg sin egen väg många gånger. Men man får ju försöka att hjälpa den då lite grann på rätt håll. Först vill jag tacka förstås för den underbara glädjen och lyckan att få bli inbjuden hit till Örebro slott, men också till denna mycket intressanta och spännande dag. Och tack till vår landshövding, eller er landshövding ska jag säga, det är inte min landshövding tyvärr, Maria. Välkommen hit! Och till de andra arrangörerna. Det är en hittills oerhört väldigt intressant och spännande dag. Och jag känner mig väldigt smickrad att få stå här som en inspiratör inför er. För ni kan så mycket, ni är så kunniga och ni har så mycket kompetens och ni har så mycket som ni vet och kan redan. Men det är givet att sedan 21 år så är jag ju en del av det här hälsoarbetet som pågår. Och den förening och organisation som jag bildade för nu 21 år sedan arbetar ju över hela landet. Och det är ju ganska så unikt, för vi är en icke-politisk organisation. Vi är inte statliga, utan det här är ett privat initiativ som jag tog. Och jag tänkte att det ska vara en ideell förening där alla får vara med, även männen får vara med. Det är väldigt viktigt att männen får vara med i den kvinnoorganisation som jag tog initiativet till. Jag tycker att män och kvinnor behöver få mer förståelse och kunskap om varann, så att vi bättre kan hjälpa varandra. Du är här som inspiratör idag. Ja, det stämmer. Vad pratade du om? Jag pratade om kvinnors hälsa och så pratade jag om hur vi kan förbättra de villkor som gäller för kvinnor när det kommer till vård, forskning, omsorg. Och temat här på konferensen idag har ju varit och är rörlighet och rörelse. Så att jag försökte också att berätta om allt vi gör för att inspirera kvinnor att röra sig till exempel. Mm. Hur gör ni det? Ja, vi kommunicerar ju, vi är ju folkbildare. Så att vi försöker att kommunicera ut kunskap om för det första då motivera kvinnor att vilja röra sig. Och det är ju vad alla gör här inne givetvis. Få alla då att vara inspirerade till rörelse. Genom att peka på att det är bra för precis allt. För kroppen och knoppen. Det vill säga att det är bra för hjärnan. Och det är det som är fantastiskt. Att rörelse har ju den senaste forskningen visat. Förebygger demens. Man kan skjuta upp åldrandet. Det här är vad hjärnforskare säger. Till exempel Anders Hansen. Han är hjärnstark, du vet. Har ju skrivit det. Jag kollade igår i hans bok innan jag somnade igen att han skriver mycket tydligt att man kan skjuta upp åldrandet genom att till exempel 5 gånger i veckan ta 30 minuters promenad om dagen och att man ska se till att ta den här vardagsmotionen. Därför att det påverkar också din hjärna, så att det är inte bara kroppen som mår bra utan även huvudet och hjärnan.
Och det vill vi ju alla förstås, hålla hjärnan igång menar jag. Och sen så försöker vi också att inspirera till det som är roligt. Så jag pratade en del om dans. Själv har jag alltid varit förtjust i dans. Började när jag var liten och så tyckte mamma att min syster och jag skulle gå på ballett. Och sen blev det jazzballett när jag var tonåring, på min tid hette det så. Och sen fortsatte ju då när jag hade nattklubb, så var det ju förstås, hade man eget dansgolv. Kunde man ju dansa varje dag. Och det gjorde jag. Därför att det var mitt sätt att motionera. Istället för att gå på gym som ju är lite besvärligare, så var det bara att gå ut och kasta sig i dansens virvlar. Och med diskomusiken och trenden så behöver man ju inte dansa pardans som bekant. Så att man kan ju dansa ensam. Och det är ju en underbar sätt att låta sig inspireras av musik. Och så dansar man. Och det är också bra för hjärnan. Därför att du koordinerar rörelser till musik. Så att det är jättebra träning på många sätt det här med dans. Så det har jag berättat om. Och det försöker vi att visa på våra hälsodagar som vi ju har. Ja, och sen så har vi, vilket jag faktiskt glömde idag, att berätta att nu när det blir vår så försöker vi inspirera så många kvinnor som möjligt att också vara med på golf. Och det är ju inte för alla, men idag så är det ju inte längre någon så kallad lyxsport, utan idag kan man ju faktiskt, ja, man kan ju spela på sån här pay and play, eller man kan gå på en niohålsbana och spela golf. För det är samma där med golfen, att det är också bra för hjärnan och hjärtat. Alltså det är motion och så är det koordination, rörelse, hjärnan är alltså med i spelet. Så att det är också bra för psyket och hjärnan att spela golf. Nej, men så vi kör en turné med 12 deltävlingar runt Sverige i föreningen 1,6 miljoner klubben som jag arbetar med. Och nu fyllde vi 20 år i år, vilket är ganska fantastiskt. Så att, jag har ägnat 21 år av mitt liv åt att arbeta med kvinnors hälsa och för kvinnors hälsa på alla olika plan kan man säga. Ser du att det arbetet har gått framåt? Ja, det har det gjort. Bland annat så kan jag då visa den här boken som heter just, som vi gav ut nu med anledning av att vi jubilerar. Så den kom jubileumsåret, det vill säga i höstas till bokmässan, som heter Kvinnor och hälsa så mycket bättre. Och det är en uppslagsbok om kvinnohälsa där man på ett lätt förståeligt sätt kan läsa om det mesta som handlar om kvinnors hälsa. Och den heter Så mycket bättre just därför att det har blivit bättre. Det betyder inte att vi har kommit i mål, utan det är fortfarande mycket, mycket kvar. Men visst har det gått framåt. Jag menar, det har kommit nya rön, ny kunskap, ny forskning. Men precis nu här inne så fick jag frågan till exempel om, arbetar ni också med förlossningsskador och pratar om det och diskuterar om det? Ja, så ja, självklart att vi gör. För där har vi 4 gynekologer som bland annat är med och skriver här också. Varav en av dem särskilt har gått in för att ägna sin tid åt det här med förlossningsskador och se till att det blir bättre. Och där barnmorskorna ju har en svår situation. Därför att de har ju fått, som du säkert vet, förr så kunde de ägna varje kvinna som var föderska då skulle ha en barnmorska. Fick hon ha en i taget så att säga. Nu kan hon springa mellan flera olika som föder ungefär samtidigt. Och det innebär att varje kvinna får inte den tid och den uppmärksamhet, för man hinner inte. Och så kan vi ju inte ha det. Det är ju lika hemskt det som att kvinnor ska fraktas med bil och långt, långt bort. Inte få föda i sitt sjukhus närmast där de bor. Utan de ska långt ut upp i okända städer. Därför att det inte finns möjlighet, om man till exempel bor i Sollefteå, som lagt ner BB. Och då säger politikerna syns att det föds för få barn här. Jag tackar 17 för det. Vem vågar föda barn där när det inte finns någon BB? Jag menar, så kan vi inte ha det. Och så ska man gå kurs då för att lära sig att föda barn i taxi eller i bussar eller bilar. Jag menar, så kan vi inte ha det i 2019. Det är förfärligt. Vilket kvinnoförakt. Jag menar, sådana saker jobbar vi med också. Så att det är liksom hela bredden. Från att förbättra äldres liv till unga kvinnors liv och kvinnor mitt i livet. Och det här kommer männen till godo. För det är klart att 80% av oss
lever i en relation med en man. Och jag menar, alla män vill ju givetvis att kvinnan ska må så bra som möjligt. Och har man inte en fru så har man i alla fall en syster eller en mamma som man vill ska må bra. Eller kanske en dotter. Så det är klart att det här är ju någonting som angår även männen. Och det är också national, alltså ekonomiskt viktigt att satsa på kvinnors hälsa. För jag menar, det här lidandet och problem i onödan därför att man inte har tänkt innan. Det kostar pengar och det går ju ut över skattebetalarna, men så kan vi ju inte ha det. Nej. Vad tyckte du då om de här ämnena som du har fått höra om här idag? Ja, alltså det var ju väldigt imponerande att se de initiativ som har tagits här. Jag var ju inte med på träffen för ett år sedan här i Örebro. Men man redogjorde vad som har hänt då under året, vilka initiativ som har tagits i de olika kommunerna. Och där var det ju mycket som har skett. Så det tyckte jag var jättebra och fint att se att intresse finns och det tas många initiativ. Och det är ju för att man förstår betydelsen av just äldres hälsa. För att man kan säga vad man vill, men vi blir bara fler och fler. Och alltså vi äldre. Och det är ju inte, man kan ju säga att dagens 70-åringar är ju gårdagens 50-åringar. Vi lever längre och vi är ju hyggligt raska och friska längre upp i åren. Och då gäller det att se till att vi håller oss i form så länge vi lever. Så att vi inte ska ligga samhället till last såklart. Också för att vi ska kunna njuta av livet och ha det bra så länge som möjligt. Så att det är ju viktiga initiativ. Och jag menar, vi såg initiativet här, tycker jag är så kul med den här gå-fotbollen. För det har inte vi ännu, hade jag inte hört talas om faktiskt ens en gång, måste jag erkänna. Så det var alldeles nytt för mig. Men desto roligare, så det ska jag ta upp när jag kommer hem till Stockholm. Ja, så ja, det kanske sprider sig dit på våra hälsodagar, ja det ska jag se till att det gör. Självklart, för jag menar, vi har hälsodagar när man får prova på lite olika typer av träning och sånt som är bra för kroppen så att säga. Allt från promenader, stavgång till yoga och pilates och meditation och så vidare. Men gåfotboll, det hade vi inte haft. Så det ska vi ha nu. Du var här för att prata judo. Ja, prata fall egentligen. Balans och fall. Ja. Och varför är judo just bra när det gäller fallolyckor? Så, judo handlar ju om att ha balans. Och att ha kontroll på balans. Både min egen balans, underlag, motståndare. Och om jag väl faller så måste jag falla rätt. Så det egentligen är det ju grundbasen i judo. Mm. Och du sa att de flesta som trillar, de trillar på fel sätt. Ja, alltså man lär sig ju inte falla, man faller. Och då finns det vissa reflexer. Jag vill ju klara kroppen och då stoppar jag ut armar. Och sätter i dem. Och då har jag de allra flesta olyckor är skador på axlar, armbågar och handleder för att man stoppar i händerna när man faller. Och det där man absolut inte ska göra? Nej, så ska man absolut inte göra. Nej. Hur många har ni som kommer och tränar med? Alltså, nu har vi ju, det här är en ny start från förra året i judoförbundet och vi har börjat på att gå ut till arbetsplatser, seniormässor, vissa föreningar, vi hade reumatikerförbundet till exempel och så, och förevisa det här. Och sen kommer den verksamheten i gruppform, kommer förhoppningsvis när den är ledare och sånt är utbildat färdigt, komma igång efter sommaren då. För du sa att ni hade lite svårt att hitta ledare. Ja, det är alltså de som man vänder sig till nu är ofta ledare som har väldigt mycket att göra ändå vad det gäller ren ungdomsjudoträning och framförallt ungdom, det var ju mycket ungdomar. Och då finns inte tiden för det här. Så jag skulle vilja att man lite grann hittar en annan infallsvinkel för att få tränarna. Att man naturligtvis måste kunna judo och judons fall är ju viktigt då. Men man kanske kan göra det här via en utbildning som direkt går emot fallkompetens. Att det är den viktiga biten. Och då är det lite andra kvaliteter som är bra, som till exempel fysisk träning för äldre. Det är en kunskap som är jätteviktig i samband med det.